för vi kan känna sorg och glädje och kärlek och massa motstridiga känslor. Mm. Ja, mina vänner. Varje inre landskap hos er alla är helt unikt. Wow. Jag heter Jean Paul och jag ska förklara för er, mina vänner, om mitt favoritrum som heter nämligen spegelneuronsrummet. Oh, ja, ursäkta mig. Ja, så här är det. Från... nej. Vad var det du ville, Jean? Ja. Okej. Okay. Ja. Ja, men tar du det egentligen? Ja, så. Ja, tar du det. Leta upp och se om ni kan hitta eran favoritspegel. Ooh.